Ja men tjena fröken, är det bra eller? Ska vi knulla sen eller? Nej. Ja okej, okay. Skitsamma då. Vad är det som händer här då? Ja, det har ju hänt en liten incident här med Loke, din son. Håll på att tassat lite Loke? Nej, inte riktigt. Naha, vad är det grabben har gjort då? Har du runkat med öppen dörr på skoltoaletten? Nej. Ja, han har ju då fått spöta våra ballerinatjejer som går i andra klass. Nu jävlar! Vad är det jag hör, grabben? Har du fått spöta några scoutflickor? Vad skulle jag göra? De är ju skitstarka! Du kommer fram till brudarna och så skriker du allt du har, grabben! Ja! Nu säger du, god morgon sötnöt! Och så bara lappar du till dem! Och så bara spottar du snuset i nyllet bara... Åsa, det är du som är Annas pappa va? Nej. Var fan är du någonstans ifrån då? Jag är från Sverige. Hörru, jag är inte född igår grabb. Jag ser att du inte är från Sverige. Alltså mina föräldrar är från Syrien. Vadå, håller ni på att bomba och skit eller? Nej. Det är sånt sysslar inte vi med. Och nu håller på att talla på min dotter. Då jävla smäller det. Nej, du behöver inte oroa dig för din dotter. Jag är en snäll kille. Min dotter är ingen jävla leksak. Ja, sånt sysslar inte jag med. Nej, gör vi inte så. Här går vi ut på middag med våra brudar. Va? Så att det är... Oroa dig. Tysch! Hej! Agneta! Kärring jävel! Vad är det du för? Fick du en macka åt mig eller? Ja, jag fixar en macka snart! Fan brudar alltså, de har ingen koll på läget längre. Nej, alltså jag håller inte med dig på den punkten. Hörru grabben, passa dig jävligt noga! Du ska inte säga vad jag ska göra, du är mot mig här. Köft på dig nu, tala in där i rummet. Nej, välkomna till tjafs. I kvällens avsnitt har vi tjafsarna. Roffe, A-lagare från Södermalm. Mio, patriarkatets förstörare. Och Loke, Sveriges största meskin. Och kvällens fråga är, finns det mer än två kön? Köp den på dig jävla sockervadstomte! Det finns två kön and that's it! Men vad gör du? Det är livesändning, du kan inte dricka öl här. Att jag dricker bärs i livesändning har inte du någonting med att göra, så tyst på! Det finns 11 miljarder kön! Du får nog ta det där igen, stumpa. Jag hör det inte riktigt. Men hör du dåligt eller? Hör på här, Fiffi Långstrump. Vill du att jag ska knulla dig i käften? Vill du det? Det kan faktiskt finnas mer än två kön. Fan, Loke! Måste jag knulla dig i munnen, jag med? Då var vi klara här, då var det ingen mer med det. Då tänkte jag gå och knyta mig och knulla frugan så syns vi nästa avsnitt. Vad säger ni?